Diktatur. Vilka olika typer av diktatur finns det? Envälde, en kung eller en kejsare bestämmer allt. Partidiktatur, ett enda parti bestämmer, till exempel nazisterna i Tyskland eller kommunisterna på Kuba eller i Kina. Teokrati, makten anses komma direkt från Gud och prästerskaperna styr, som i Iran. Militärdiktatur, militären styr i landet, till exempel Thailand. Kännetecken på en diktatur. Ingen åsiktsfrihet eller yttrandefrihet. De här friheterna anses vara ett hot mot makthavarna och därför försöker man begränsa detta så mycket som möjligt genom att kontrollera tv, tidningar och radio och begränsa internet. Det finns ingen allmän och lika rösträtt. Antingen så har man ingen rösträtt överhuvudtaget eller så begränsar man rösträtten så att bara män får rösta och inte kvinnor. Det finns också så att vissa har fler röster än andra, det vill säga rösträtten är inte lika. Inga fria och hemliga val. Det finns många olika sätt att begränsa detta i diktatur. Antingen så att det bara är ett enda parti som tillåts. Eller så förbjuds vissa att ställa upp. Som Iran där prästerskapet kontrollerar vilka som får ställa upp i presidentvalet. Även fusk förekommer, dels att man röstar flera gånger eller när förekommer fusk när man ska räkna rösterna. Majoritetsbeslut gäller inte. Om inte regeringen har blivit vald av en majoritet utav befolkningen så kan inte det vara räknas så som att majoritetsbeslut gäller. Det finns ingen rättssäkerhet. Det som händer då i de här diktaturerna är att människor kan ställas inför rätta för saker och ting de inte har gjort. De har inte möjlighet att försvara sig. De utsätts för tortyr för att man ska kunna få fram ett erkännande. Och ibland finns det inte ens en enda rättegång.